Rockassisten.com. Stående träningen jag kör nu, det är ofta så kör jag, är det mycket stående på vallbordspass än på vanliga passen. Men nu ska jag försöka slänga in ett rent legoop av veckan, ett av träpassen som jag vill säga. Och det kan vara, det är olika person som håller dem, men det är mycket liksom mitt, kanske lite sparring, några ronder, situationer. Variationer på liksom boxning och sparkar och sådär. Och sen lite fys på det. Så det är ganska basic sådär. Men jag behöver liksom fixa till lite i tekniken och anpassa det lite grann för att det liksom är brottningsbaserat och nedtagningsrisk och sådär. Det är ju lite skillnad den stående biten. Som i sans till exempel så får man ju inte knäa. Så de behöver inte vara så himla oroliga för att få ett knä när man hamnar i clinchen. Men däremot så får man ta ner och kasta hur du vill. Dubbellänga, höftkast, ja, vad som helst. Du får fånga och sparka undan, du kan göra vad du vill. Som sagt, thaiboxning måste man vara mer beredd på att, liksom att bli clinchad. Du kan inte sticka fram huvudet eller något sånt där, för då blir du liksom... Det är att du är mer upprädd på ett annat sätt. I MMA så är det liksom en kombination av det. Du får både bli knäad, så du kan inte dyka ner med huvudet. Samtidigt så får du dyka och ta ner någon. Så det måste man tänka på också, att när man kör stående, att någon kan dyka på en. Det är detaljer liksom som skiljer, men alltså det stora hela är det liksom väldigt samma. Men det finns... vissa delar som man måste, detaljer som man bör liksom tänka på.
vänster, höger, krok, höger, tillbaka i gas. 20 stycken gånger, inte så här. 1, 2, 3, 4, skutta runt. Här, stå här. 1, 2, 3, 4, tillbaka. Idag körde vi först 3 runder mitts, fritt på mitt för slagspark. Och sen körde vi några runder clinch-sparring. Och efter det var ett ganska massivt fys, fast konditionsfys på säck. Med olika slagkonditioner. Och sen på det lite höga knän. Ni körde ju mycket clinch i början. Hur skiljer sig thai-clinch mot en clinch som man har i MMA? Kan du använda dig av den i MMA, eller är risken för stor för att man blir nedtagen? Den går absolut att använda. Det enda är att i MMA kan man ju faktiskt greppa händer på något sätt. Du har ju inte tunna handskar i thai. Då får man jobba på ett annat sätt, men i princip så är det samma. Det finns lite extra grejer man kan lägga på för clinchen. Det är lättare att ta sig in i tunna handskar än att ge en tjocka liksom, emellan. Ja. Den stående biten i MMA, använder du mest av thai-boxningen eller använder du av det gamla som du körde innan, Sanshu? Alltså det gamla sitter jag i. Jag får ju arbeta bort ganska mycket av de grejerna. Man kan inte vara lika studsig på fötterna i MMA. Man måste ha mycket mer rotade mattan samtidigt som man ska vara rörlig. Och man kan inte vara lika högt på fötterna som i thai. Man lägger lite mer. Men det är liksom, det är lite varje. Men man plockar, alltså nu här kör jag thai-tekniker liksom. Det är lite thai-pass. Och det är mig bättre på de delarna som jag behöver. Guns. Shit. Stop. Weed out. Cocaine. Gymgrossisten.com.